Ser ni min PowerPoint? Ja. Så, välkomna. Det är jätteroligt att ni vill lyssna på mig några minuter. Jag ska hålla ett kort föredrag som jag har nämnt, globala odlingsmetoder och matkulturer. Så det här är minuternas meny. Jag ska börja med en liten presentation om mig själv och vad jag har gjort hittills och hur jag kom hit. Sen kommer jag att fokusera lite på en praktik jag gjorde i Indien på ett ställe som heter Navdanya. Och efter det hoppas jag att ni kommer att ha några frågor så vi kan prata lite om det jag har nämnt och kanske få lite input från er sida. Så vem är jag? Jag heter Magdalena och jag är uppväxt mellan två länder och matkulturer. Ni kanske redan har hört det, men jag kanske kommer att bryta lite och jag gör några grammatikalska fel för att även om svenska är mitt modersmål är inte mitt första språk. Jag är född och uppvuxen i Schweiz i Genève där man pratar franska. Så jag alltid pratar svenska med min mamma, men det är franska jag pratar bäst. sedan jag är liten vet jag att det finns olika sätt att äta på. Även om Schweiz och Sverige kanske inte är så annorlunda än Mexiko och Thailand till exempel. Har jag alltid vetat att man har olika matkulturer, mattraditioner. Och att man kan lära sig jättemycket genom maten i olika länder. Jag har alltid varit intresserad av mig för natur och hållbarhet och mat och människor. Jag tycker om att prata med folk om olika saker och ting, speciellt om mat och hållbarhet. Jag blev agronom av en slump. Efter studenten flyttade jag till Berlin 2012 och var först au pair flicka och sen ville jag absolut vara kvar i Berlin. Och jag gick igenom många listor och agronom började med A, så det kom upp ganska ofta på förslag vad man kunde plugga på universitetet, och så tänkte jag, men det här blir bra. Det är lite djur, växter, mat och det är väl något som är bra för framtiden. Och jag är jättenöjd att jag valde det här. Och jag tycker om att resa och bo på olika ställen. Tack vare mina studier har jag bott i Frankrike till exempel, i Berlin som sagt, och sen flyttat till Uppsala för att göra min master. Utbildning. Och sen har jag då varit i Indien också med praktik, men det kommer jag att prata om lite senare. Så vad gör jag nu? Ni ser här min bakgrund och så här på bilden ser det ut. Det är där jag ser just nu. Ja, bara att ljusslingan inte är på ännu. Det är ganska ljust nu. Jag pluggar en masterprogram som heter Sustainable Food Systems, hållbara livsmedelssystem på svenska. Och just nu skriver jag min uppsats, så jag måste vara färdig om 10 dagar och jag har mycket kvar att göra, så det är ganska stressigt just nu, men det brukar vara bäst när man har lite press på sig. Så funkar det för mig i alla fall. Vid sidan av jobbar jag som språkkonsult, kommunikationskonsult för Siani. Ni kanske har talat om Siani, om inte kan ni jättegärna följa oss på Facebook, Instagram, LinkedIn och Twitter. Jag gjorde praktik där i höstas och det kan jag verkligen uppmuntra er att göra. Gör praktik så snabbt ni kan, så mycket ni kan. Man lär sig jättemycket, man får träffa folk som jobbar med saker som man tycker är intressanta och man får en liten idé av vad det är och hur det är att jobba inom ett visst yrke. Och så tycker jag, jobbar också lite för Unibody. Det är en plattform för studenter som kommer från icke-EU-länder som vill plugga på SLU och då svarar vi på frågor angående livet i Sverige till exempel. Eller hur det är att plugga master och hur man ser till att man skickar in alla viktiga dokument i tid. Och så tycker jag att hållbarhet i vardagen är ganska viktigt. Jag tänker mycket på vilken mat jag äter till exempel. Det har mycket att göra med hållbarhet. Och sen när jag reser mellan mina familjer eller olika familjemedlemmar i Sverige, Tyskland och Schweiz försöker jag att åka tåg. Bara för att nämna några exempel. Så varför kom jag hit idag? Jo, som jag sa tog jag min agronomkandidat i Berlin och när man pluggar agronomi, lantbruk i Berlin är ganska konventionell kan man säga. Som ni säkert vet ligger Berlin i före detta östra delen av Tyskland där man har stora gårdar. Det är mycket, man försöker verkligen ha mycket utkast och så. Man tänker kanske inte så mycket på det småskaliga, men i Berlin finns det många initiativ som försöker att gå lite emot den trenden. Och jag hade chansen att göra praktik på olika ställen och på olika företag som tänkte kanske lite på ett annat sätt. Jag jobbade på ett café som
bara laga mat med regionala produkter till exempel. För en matbutik som säljer produkter med utgående datum till exempel, eller som kommer direkt från grosshandeln. Och en annan grej jag gjorde var med ZSL, heter det, ZZL på Tyskland. Jag kan gärna skicka länkar efter det i chatten så ni kan följa lite och kolla på vad jag pratade om. Och där har de en jättestor utomhusutställning som heter 2000 kvadratmeter. 2000 kvadratmeter är den odlingsbara marken som varenda person skulle liksom få om man delade på hela världens odlingsbara mark genom jordens befolkningen år 2050. Så varenda person på jordkloten skulle egentligen ha 2000 kvadratmeter för att odla saker på den där marken. Och det man ofta glömmer är att man inte bara odlar mat på marken. Det handlar mycket om bomull till exempel, men också om man tänker på biogas till exempel. Det är mycket majs, speciellt här i Tyskland i området där jag bor, som kommer från åkrar. Och så vi har en utomhusutställning där vi visar vilken procentsats av marken används för till exempel majs eller vete eller bomull eller oljeväxter och grönsaker. Och då visar man lite med hur man kan ändra på det där med sin konsumtion och hur mycket mark som egentligen behövs när man äter det här eller åker mycket bil till exempel. Och jag gjorde det praktiken med tre andra killar. Vi var ett litet team och sen fick jag åka till Indien med Saga som var min praktikpartner. Och det var så jag kom till Indien, till ett ställe som heter Navdanya. Navdanya betyder nio frön på hindi. Och dessa nio frön ska vara en bas för den biologiska mångfaldigheten. Och man kan väl säga att Navdanya verkligen står för mångfaldighet i alla möjliga form. Det är mångfaldighet i frön till exempel, och såklart i växter som gror, i hur folk tänker också. Så mångfaldighet är verkligen nyckelordet i Navdanya. På Navdanya jobbar de bara med traditionella odlingsmetoder och det är ganska småskaligt. De vill försöka att småbönder återvänder lite till traditionella metoder och till traditionella sädeslag och traditionella växter. Och därför ni ser det på andra bilden har Navdanya många fröbank. Det första grundades nog för 30 år sedan tror jag. Nu finns det olika fröbank lite runt omkring i Indien och i världen. För det är ganska viktigt att frön är anpassade till klimatet och till regionen där de växer. För Indien är ett jättestort land. Klimatet i södra delen av Indien är inte samma som i norra delen av Indien till exempel. Och det är mycket som måste anpassas till klimatet. Och alla dessa frön måste sås ut varenda dag så att de adapteras till klimatet. Navdanya vill att man ska jobba med lokala resurser och lokala resurser kan till exempel vara bemanning, vatten och lokal kunskap. Ni kanske redan har hört talas om Vandana Shiva, det är kvinnan som är högst upp till vänster. Hon grundade Navdanya och hon tror verkligen starkt på jobbet med kvinnor och med barn. Det är viktigt att jobba med kvinnor för att det är de som ofta bär med sig traditioner och som se till att barn äter på ett visst sätt och lär sig att prata och gå. Så hon tror verkligen på att om man jobbar med kvinnor kan man förändra ganska mycket i samhället. För män är de som brukar flytta till storstäder till exempel för att hitta jobb och kanske försörja familjen på ett annat sätt med pengar och inte med mat. Och något jag glömde nämna vid förra sliden är att Navdanya också har ett stort fält. Det är inte 2000 kvadratmeter men 4000 kvadratmeter. Och där på fältet försöker de att visa till småbönder hur mycket man kan egentligen odla på en sån yta. Och det ska räcka för en vanlig indisk familj, vilket är två barn, två vuxna och en kossa. Och det är allt de odlar på den där ytan ska ju räcka för familjen själv. Och det som blir över kan de sen sälja till på en marknad till exempel för att få in lite pengar för det andra man behöver. Man kan inte odla pennor till exempel eller telefon på en marknad. Man behöver ha lite pengar ändå för att kunna överleva. Navdanya handlar allt om att
göra saker tillsammans. Man bor tillsammans, man städar tillsammans, man odlar, lagar mat och äter tillsammans. Det är verkligen stor vikt av det där att man är en gemenskap och att man kan och måste göra mycket saker tillsammans, för att då blir ju allting lite lättare när man delar på uppgifterna. Och jag lärde mig oerhört mycket när jag var i Indien om, ja, om kulturen där, om hur folk är med varandra och hur man äter också. Och vad som växer verkligen i området. Och det gjorde mig jätteintresserad av vad som växer egentligen här i Europa, där man har tillgång till så mycket men egentligen inte vet var maten kommer ifrån. Och i Indien var det där helt annorlunda. Det var så stor mångfald på åkrarna också. Det var, allt gjordes verkligen på Navdanya. Man gjorde olja med senapsfrön till exempel. Och allt kom verkligen från gårdarna runt omkring. Så lite kort om Indien. Och ja, nu ska jag prata lite om vad jag definierar mig i livsmedelssystemet. Som oss alla är jag en konsument. Jag odlar inte min mat själv ännu kanske. Så jag tycker det är ganska viktigt att veta vad man köper och var det kommer ifrån. Och jag tror verkligen på det att man kan ha en stor påverkan på det som erbjuds i och med att man köper eller inte något. Jag är såklart en akademiker. Jag höll på att skriva en uppsats. Jag är inte säker än om jag ska fortsätta i den akademiska världen. Men jag har lärt mig oerhört mycket efter att ha pluggat på SLU och speciellt pluggat något som heter system. När man pluggar något som heter system förstår man verkligen länkarna mellan olika sektorer och förstår hur viktigt det är att ha samtal och ha dialoger mellan olika aktörer i olika branscher. Speciellt när det handlar om livsmedelssystemet, för det är mycket, det är viktigt att veta var folk köper mat. Till exempel om man tänker på Sverige, ICA eller Coop. Det har jättestor makt. Och sen är det viktigt att veta vad konsumenter vill och vad politiken gör och hur allt kanske kan länkas. Och jag tycker att allt och alla kan göra en skillnad. Och det gäller inte bara för mat. Det handlar ju mycket om att göra saker tillsammans. Om man vill verkligen förändra något. Då är det viktigt att man är med folk som kanske tänker på samma sätt. Eller försöker att prata med varandra om saker som man tycker är viktiga. Så det här var mitt korta föredrag. Om ni har några frågor kan ni gärna ställa dem nu. Och annars har jag förberett en liten quiz med lite bilder som ni kan gissa på vad som växer där. Eller har några frågor här.